Den här genomgången handlar om derivatan av e upp till kx och a upp till x. Och vi ska gå vidare då på derivatan av e upp till kx. Vi har ju tidigare i en annan genomgång tittat på derivatan av e upp till x. Men tittar vi då på derivatans definition, här har vi ju då f' av x är lika med lim där h går mot noll och så tar vi då f av x plus h minus f av x som är förändringen i y-led delat med h som är förändringen i x-led och den hittar vi i vårt formelblad. Här har vi eh, ersatt f av x plus h med funktionen svärde. I det här fallet så är ju x plus h är ju det som ska stå istället för x här så då får vi e uppe till k x plus h minus e uppe till kx för här har vi ju bara x. Det här kan vi sen gå in och ändra om eller vi börjar med att eh, multiplicera in k här i våran parentes och då får vi kx plus kh. Och då ser vi här att i exponenten så har vi två termer med plus emellan och går vi till formelbladet så hittar vi den här biten att vi har a upp till x plus y är samma sak som a upp till x gånger a upp till y. Så vi använder oss av den regeln för att skriva om den här första termen uppe i täljaren. Så, då har vi e uppe till kx gånger e uppe till kh minus e uppe till kx. Nu kan vi faktorisera eftersom vi i täljaren har e uppe till kx i båda termerna så kan vi flytta ut det så vi får det utanför en parentes. Och Då har vi e uppe till kx gånger parentes e uppe till kh minus 1 Slutparentes och så delat med h. Det jag har gjort i det här steget är att jag har flyttat ner eller flyttat ut e uppe till kx utanför det här lim h går mot noll. Och det är för att den här delen, den här faktorn, innehåller ingen h så den påverkas inte av den här biten utan det är bara det som står här som gör det. Och nu ska vi då gå vidare och titta på det som vi lärde oss i förra genomgången och där kom vi då fram till att om vi har lim där h går mot noll och vi har e uppe till h minus 1 delat med h så är det lika med 1. och det såg vi alltså i en tidigare genomgång. Nu tar vi den här biten och så tittar vi bara på den så sätter vi ihop det sen med det här så slipper vi skriva så mycket och det behöver inte bli så gyttrigt. Så här har vi då lim h går mot 0 e uppe till k minus ett delat med h Jämför vi den här med den så ser vi i den här uppe där det blir lika med ett, så har vi samma tal i exponenten i ES exponent som vi har i nämnaren. Men det har vi inte här. Men det kan vi ordna genom att multiplicera det här talet med 1 och allting är ju 1 om man tar ett tal delat med sig själv. Och Det vi saknar i nämnaren är ju ett K för har vi kh här och kh där så får vi ett tal som motsvarar det vi har här uppe. Så det vi gör nu är att vi multiplicerar både täljare och nämnare med K vilket leder till att vi får lim H går mot noll. I täljaren har vi parentes E uppe till kh minus 1 och så gånger ett K och i nämnaren så får vi KH. och det innebär att den här delen motsvarar det vi hade där uppe. Så den delen är alltså 1 och sen har vi kvar vårt k. Då vet vi att det vi har här är 1 gånger k. Det vill säga k. Och ersätter vi det i den då som vi hade här så får vi f' av x är lika med e' upp till kx gånger k. Och jämför vi det med det som vi har i vårt formelblad så ser vi här att e' upp till kx, om vi deriverar det så får vi k gånger e' upp till kx. Och här spelar det ju inte ordningen på de här faktorerna, spelar ingen roll, så det är ju precis samma sak. Där har vi det. Här har vi ett exempel. Nu ska vi derivera funktionen f av x är lika med 3 e uppe till x minus e2x plus e x minus x. Här är vet vi ju sedan tidigare att vi deriverar varje term för sig och den, det här har vi Vi har ju bara termer som innehåller E och det här är den delen som innehåller E i vårt vårat formerblad. Vi börjar med att skriva upp vår funktion. Som du ser har jag spridit ut den lite för att jag lättare ska kunna jobba neråt När jag deriverar så skriver jag precis nedanför var, varje term precis nedanför så du ser att lika med tecknet är under minustecknen är under varann och plus är under varann. och jag skriver av funktionen precis som vanligt och så fyller jag i förändringarna i det här. Här har jag e uppe i x och då vet jag att det är samma så jag tar ett gånger ett där. Här har jag e uppe i 2 x och det innebär att vårat k är en tvåa och Då ska jag alltså multiplicera med 2 och här har jag e uppe till 1x och det innebär att mitt k värde som jag har här uppe är minus 1 så då ska jag multiplicera den med minus 1. Där är jag färdig med den delen så nu går jag ner och förenklar. 1 gånger 3 e x blir 3 e till e x. 2 gånger e uppe till 2x blir 2e upp till 2x. Sen har jag minus och plus, då har jag minus. Ettan behöver jag inte skriva. e uppe till minus 1x och här hade jag lika gärna kunnat skriva e upp till minus 6. Här har vi ett annat exempel. Derivera följande funktioner och svara i exakt form. I det här fallet har jag fyra olika funktioner och vi börjar med uppgift a. Här har vi vårt formelblad. Vi har I a-uppgiften har vi y lika med 3 e upphöjt till 5 x. Det är motsvarande den här e uppe till kx. Jag, precis som i föregående uppgift så skriver jag om det fast jag skriver y prim istället som står för derivatan, jag är lika med, skriver upp det jag hade i funktionen och nu går jag in och förändrar. Jag tittar på vad är det jag har? Jo, jag har e5x, Det vill säga mitt k-värde är 5. Så då ska jag multiplicera med 5. Sen förenklar jag, 5 gånger 3 är 15. Så, det, så derivatan blir alltså 15e5x. Jag går vidare med b-uppgiften. värdet Eller med b -uppgiften. Där har jag f av x är lika med 2 gånger 3 uppe till x. Tittar jag här så har jag a upp till x är lika med a upp till x a. Så som tidigare så skriver jag f av x istället. Jag skriver ner det jag har. Tvåan är bara en konstant så den behöver jag inte bry mig om utan jag tittar på 3 upp till x och ser här att det jag ska lägga till är ln det värdet jag har i basen så jag lägger till LN3 och det här kan nu skrivas som till exempel 2 LN3 gånger 3 uppe till x eller sådär. Det går bra vilket som. Vi går vidare till nästa. Här har vi c-uppgiften. Skriver upp den, g av x är lika med 5 e uppe till x minus 4x uppe till 3 minus 4e uppe till minus 1 plus e6x till 6, x plus e plus 2x5. till 5. Jag har spridit ut det lite för att jag ska få plats med mina förändringar direkt under så att jag kan följa. Skriver om alltihopa fast jag skriver g x och så börjar jag titta på första termen. Här har jag e uppe till e x, Det är alltså ingen förändring så jag multiplicerar med 1. Här är jag 4x3. till 3. Det är den här. Då ska jag ta minus ett i exponenten och jag ska multiplicera med det tal som jag har. Så jag ska ta gånger 3 och så ska jag ta minus ett upp i exponenten. Här har jag e uppe till minus 1. Det är en liten luring för jag har inga x där. Vilket innebär att det här är en konstant alltihopa. Så då ska jag ta gånger 0. e uppe till 6 x. Då har jag den här. Mitt k-värde är 6 så jag ska multiplicera med 6. Här har jag bara e. Och Det innebär ju också att det är en konstant så jag multiplicerar med 0. Här har jag 2 x 5. Den påminner om den här. Men här... Ser du, jag ser att jag skriver om den lite. Jag ändrar ordningen här uppe och det innebär att vårt a i det här fallet är 2 upphöjt till 5 och är ja, A2 så ska vi lägga till Ln 2 till 5. Så det gör vi det. Sen förenklar vi. 1 gånger 5 är 5, 3 gånger 4 är 12. Den där termen försvinner. 6 är upphöjt till 6. 6 har vi kvar. Den termen försvinner. Och enligt reglerna för eh, Logaritml enligt logaritmlagarna så kan jag då ta den här femman som jag har i exponenten och skriva den framför. Och då får jag 5 eller 2 gånger 2 uppe till 5x. Jag tar dem lite i storlek, det vill säga den som har högst exponent först. Och nollerna behöver jag inte skriva upp så då får jag 6 e upp till 6x till plus 5 eller 2 gånger 2 upp till 5x Minus 12x uppe till 2 plus 5 x. Och nu har vi bara sista kvar. Där har vi p av x är lika med x uppe till 4 plus 6 gånger 4 uppe till 2x. Skriver om det p av x är lika med, skriver samma värde, ser här att jag har lämnat lite utrymme. Här har vi x uppe till 4, jag tittar på den övre, jag ska ta minus 1 i exponenten och multiplicera med det tal jag hade från början så det blir gånger 4 och så minus 1 i exponenten. Här har jag en sån här där a-värdet är 4 uppe till 2 så det jag ska lägga till är Ln 4 uppe till 2. 6 här är bara en konstant så den bryr vi oss inte så mycket om utan den får bara stå kvar. Och precis som tidigare så kan jag alltså ta den här 2 och sätta framför så att jag får 2 eller 4 istället för en 4 uppe till 2. Och så förenklar jag. 4an är kvar x uppe till 4 minus 3 1 blir ju 3. Sen har vi plus här tar vi 6 gånger 2 som är 12 eller 4 gånger 4 uppe till 2x.